Hej på er! Nu har jag planerat att spela in två videos idag. Så jag vet inte riktigt om den här som jag spelar in just nu kommer komma upp före eller efter den jag ska spela in senare idag. Högst oklart. Men oavsett. Så jag frågade ju er för ett bra tag sedan. Om vad ni ville se på min kanal, vad som skulle vara roligt. Och då fick jag väldigt många förslag på garderobsrensning. Och det passar ganska bra just nu, för Ryttarfestivalen är här. Den har varit här i 3 veckor, tror jag. Om jag inte missminner mig helt. Så jag tänker att det är ju perfekt där, för det finns ju en, och vad heter det? Ja, men förvarings en garderob helt enkelt. Det finns ju en garderob där på stället och så finns det ju affärer så att jag kan. Sa jag ens vad jag skulle göra? Jo, det gjorde jag. Nej, men vi ska rensa lite i min garderob för att det har varit väldigt länge att jag bara så här. Det var en Sture. Ja, men jag har bara så här slängt in saker för att jag har köpt saker. Och så har jag bara slängt in det för att det ska få plats. Så nu är det nog med det. Nu ska vi få lite ordning. Och det är lite så här beware. Eller vad man ska säga. Oj, nu missar vi panties. Nej, men jag är lite så här. Jag har väldigt lätt för att slänga saker. Och jag dubbelkollar inte om sakerna är från uppdrag eller inte. Utan är det så här. Kommer jag någonsin använda det här? Nej. Och så slänger jag det. De sakerna jag vet är från ett uppdrag försöker jag ju såklart spara. Men saker som jag är lite osäker på kan ryka. Men ni ser, liksom här ska jag bara ha tjocktröjor och här har jag ja, men, vintersaker från. Ja, men en vinterbyn var i spelet. Så bara dumpade jag av saker här. Och det är väldigt onödigt. Vad har jag gett mig in på? Jag ångrar mig redan. Men nu ska vi se här. Ja. Alltså här känner jag att jag har inte så många t-shirts. Så det är. Alltså här känner jag att jag inte kan slänga så mycket. Faktiskt. Men jag stör mig lite på att jag har olika ordning. Faktiskt. Att här går det så. Medan här går det liksom neråt. Så vi skulle faktiskt kunna göra så här och så kan de där få ligga där. För jag sorterar ju så att tävlingsbara saker har jag oftast på en flik. Icke tävlingsbara saker har jag på en annan flik. Och jag vet helt ärligt inte varför jag har gjort så, men jag tycker det systemet fungerar för mig. Sen är alla olika och man får göra precis som man vill, vad som känns bäst för en själv liksom. Men för mig har det funkat väldigt bra med just, ja, men tävlingsbara och icke tävlingsbara saker. Bara för att det blir typ, jag vet inte, det bara känns som att det blir ordning och reda då. För min del.
Och jag tror jag har gjort någon sån här video innan också där jag städar min garderob. Och då har det varit liksom med samma sak som jag sagt. Jag kände lite så här. Jag gillar att ha lite space. Jag gillar att det är lite luftigt i garderoben. Så det blir liksom tydligt att ja, men här är pikéer, här är vanliga t-shirts och så vidare och så vidare. Så det är typ så jag tänker. Jag bara, vart är min bra vita t-shirt? Men den låg ju där. Jag fick nästan ett... Men frågan är, alltså de här ska ju inte ligga här. Så de kan vi ju faktiskt... Oh, varför gör jag så här mot mig själv? Men frågan är om man ska försöka lägga allt åt samma håll. För nu känns det som det är lite rörigt. För att jag har lagt det åt olika håll hela tiden. Men det är också så här, jag försöker sortera på. Men här är stickade tröjor. Men frågan är om vi gör så där först och sen så ska allt så. Nu blev det fullt fokus här helt plötsligt. Wow. Nej, men den där är inte tävlingsbar. Alltså det blir lite rörigare nu. Jag vet inte vad jag tycker om det. Och jag vet inte varför jag gör det här mot mig själv. För att det är lite så här. Varför? men vi... Alltså det måste göras och... Av någon anledning, eller någon anledning låter som jag är jätteotacksam. Men det verkar vara uppskattat att rensa garderoben. Och då kan vi lika gärna göra det för att få det gjort. Jag vet att jag rensade lite under Vinterbyn. För då var det ju samma sak att det var... Jag tycker det blir smidigt när man har garderoben här och så kan man bara springa till en butik väldigt lätt. För då blir det inte det här, vad ska man säga, så här att man står i hemstallet och så måste springa ut för att springa till en butik. Utan allt blir väldigt nära och smidigt. Men det här känns bra, det här känns okej. Men det här gillar jag att ha så här för att det blir tydligt och bra. Är det något här jag inte vill ha längre? Nej, jag tror inte det. Det här ska ligga där. En fågel som kraxar. Är det husdjuren som låter kanske? Det är det. Nej men här känns det liksom bra. Här vill jag inte göra någonting. Men åh. Den där ska ju ligga där. Nej, för jag tror helt... Eller ska jag ha mina jackor där? Nej, de kommer inte få plats. På ett bra sätt. Så att det blir snyggt. Nej! Oh, ja. Alltså. Jag önskar verkligen att vi får en uppdaterad garderob. För det behövs så mycket. Jag är
är less på det här systemet, för det blir liksom så svårt att få bra. Men som här har jag ju lagt hattar här. Och det känner jag lite så här. Jag gillar att ha mina saker väldigt samlade på en och samma flik. Jag gillar inte att ha det utspritt. Men här är liksom alla mina tävlingsbara byxor. Här är mina icke-tävlingsbara byxor. Och alltså det som det här. Jag använder typ max 3 olika handskar egentligen. Så jag är lite så här. Nej. De åker. De åker. Nej, de åker också. Det där är ju från en jul. Jag är inte riktigt nöjd med hur jag står, för att den där lampan är irriterande. Jag ser ju inte. Jag är sådär, så det är lite närmare. Och så kommer jag luta mig fram, så ni kommer säkert höra mus är mycket bättre, men jag har planer på att köpa en ny mic. Det är mer bara att det ska göras. De där vill jag ju ha kvar. Brunsvarta vinter. De är ju inte ens tävlingsbara. Big Sky. Åh, det var från regnbåga. Eller, nej. De ryker. Åh, de här duritvantarna. Nej. Från någon jul. Använder jag dem där? Ibland, tror jag. De här handskarna vet jag att jag är redo med jätteofta innan. Men nu har jag ett par andra svarta. Så nu ryker de. Eleganta. Nej. De där tycker jag ändå är fina. Halloweenhandskar. Ja, det är de Rexstamper-handskarna. De vill jag ha kvar. De där använder jag en del. Nej. Men den ska in där. De ska in där. Men det är så här. Jag vet inte hur ni... en när ni spelar, men jag kan liksom säga att jag är det här vi har, kan vi sälja saker här, det borde vi kunna. Nej, men jag skiftar liksom mellan 2-3 handskar. Jag kör inte på så mycket annat, och det är samma egentligen med hjälm och stövlar, och vi kommer till den
de flikarna. För det är typ mest där jag känner att jag behöver rensa ordentligt dessutom. Får jag inte sälja dem? Varför? Men då slänger jag dem. Och så kommer de aldrig gå och få tag i längre. Whoops. Men det är så här. Men det tror jag kan visa. Här, jag har en hel del att byta in fortfarande. Men det är väldigt sällan jag plockar ut handskar liksom. Om jag inte bara, åh, de här var jättebra. De kan jag tänka mig till den här outfiten. För att det är lite så här. Vad ska jag med handskar till som jag inte... Ja, men som de här, de är vita och så är de rosa på insidan. Det blir väldigt specifikt vad man kan använda dem till, tycker jag. Och därför är jag inte intresserad av att ha dem. Utan då matchar jag hellre med ett par handskar. Ja, men jag tycker om som är helvita. Ja, men typ som de här. Helvita. Jättebra. Inga problem. Men nu känns det lite bättre här i alla fall. Lite bättre. Här. Här har vi grejer. Ska jag göra så där så har vi bara en liten bra kant på saker som jag inte ska sälja. Nu behöver jag ju se stövlarna. Eller fötterna snarare. Där. Alltså det här är ju påskstövlar. Från 2018. Jag vet inte om de går att få tag i. Men de är... Jag tycker inte de är fina. Jag kan inte se att jag ska använda dem till någon outfit överhuvudtaget. Ja. Nu ska vi se. De där tycker jag inte om. Jag tycker inte om den där stilen på stövlar. Jag, nej. De där är från Spirit. Och det här är också ett När ska jag använda det här? Nej. Jag skiter om jag inte kan få tag i det. Nej, min startutrustning. Den får vi ha kvar. Och den. Alltså. De här vet jag att jag har använt ibland. Men jag känner att nu har det kommit så mycket annat. Så att bort. De där är fina ändå. Och jag har så svårt för vita ridstövlar. Men ibland behöver man det till typ Lucia. Så de får vara kvar. De där vet jag att jag kan köpa igen. Det där är från Spirit. Det där är från bonusbutiken tror jag. Nej, alltså nu har det kommit upp bättre sådana där, så bort. De där tycker jag ändå är snyggt, för jag tycker det är så snyggt med snörade på framsidan. Jag hoppas att jag kan få typ en liten uppdaterad version av det faktiskt. Nej.
kvar. De här vill jag ändå ha lite koll på. De där tycker jag är fina. Nej. Ja. För jag tror jag använder dem till en specifik sadel. Jag vill ha koll på dem. Så. Det här är vinterskor. Nej. De här stövlarna hade jag alltid innan, men nu har det kommit andra stövlar som jag tycker är finare, så då tar vi dem istället. Så. Titta vad bra det går. Så ska vi ha in dem också. De där vill jag ha i väskan. Nu ska vi se här. Så har vi... Nej, de får då lägga kvar där så vi har lite koll. De här ska in där. De där vill jag nog sälja egentligen, men jag håller med. Men här har vi... om en kängor, typ. Där är ju kängor också. Nej. Nej. känns som jag bara, nej, nej. Och sen de där är fina, men de är ju inte tävlingsbara. Så jag tror ju aldrig jag skulle välja dem faktiskt, så de lyckas. Så. Där är fina. Alltså nu när det har kommit så många fina stövlar så känner jag att jag inte liksom drar mig så mycket till med såna här låga skor lika ofta. Det kanske bara är jag. Jag vet faktiskt inte. Ja, men vi gör väl sådär. Lite rensning blev det. Jag är nöjd. jag kan bara tänka på i... men i... vintras under vinterbyn så satt... jag, Kenny, Hedda och Janni på Discord. Och så hade jag... en stream uppe medan jag rensade och jag vet att Kenny blev jättearg för jag sålde så mycket saker. Det där var fint, jag tar det. Just det här att jag inte typ kollade om saker gick att köpa igen eller inte. Men jag ville inte det. Jag var vild och till Candys stora kan jag inte sälja dem där. Så går de inte alls på tag längre. På längre.
Whoops. Men det är lite så här, jag försöker typ alltid vara tävlingsbar i mina outfits. Nu kan jag inte säga att jag gör så, alltså så mycket outfits så sett liksom. Men det är lite det här. Jag försöker alltid vara tävlingsbar, så jag använder väldigt, väldigt sällan icke-tävlingsbara saker. Och här. Jag vet att jag försökte rensa här och det gick så där. Jag sitter och funderar på om... Alltså den där kan jag slänga nu. Den... Alla de här mössorna också. Jag använder så sällan mössa. Jag har typ bara hjälm på mig eller typ en hatt eller en keps. Men frågan är, kommer jag göra ett misstag nu och göra mer problem för mig själv? För jag vet att jag har en typ julflik där jag borde få plats med de här. Så kan kepsen komma dit. Och så kan vi flytta tillbaka hattarna hit så att de inte är med tröjor. Vart har vi? Oj, här har vi två tomma flikar. Men då kan vi börja på en mysmössa flik. Det låter bra. Tycker jag. Nej, för de här tycker jag liksom ser gosiga ut, så jag vill inte slänga dem riktigt. Men det ska bara vara såna här, alltså det ska vara mössor. Jag kan göra en mössflik, och så har vi kvar Lucia-kronor och sånt här som... Ja. För då får vi plats med hattarna, så ser det lite bättre ut. Det gör vi. Det blir en jättebra plan. Det är liksom det här jag tycker är lite irriterande. Att man inte kan typ snabbsortera. Jag menar att man kunde typ snabbsortera på modell, antar jag. Och liksom föra in den modellen under den raden, eller vad man ska säga. Det hade jag tyckt var väldigt smidigt. Varför har jag så många mössor? Men sådär. Och så ska vi hitta tillbaka till den fliken. Vi kan ju ta de här. Oj, jag missade mössor där. Vi kan ta de här mössorna också. Så rensar vi upp ordentligt. Så har vi kepsar, hattar och... hjälmar här. Nice. Och så mössorna. Oj. Det är ju liksom det här som tar tid när man ska försöka få någon form av ordning i garderoben liksom. För det tar ju inte tid egentligen att rensa och typ städa städa undan, eller vad man ska säga. Det är ju liksom det här som tar tid när man ska flytta runt, för att man har ju bara ett begränsat antal platser i väskan. Och om man är som mig och har typ 1000 miljoner saker i sin väska också, för att man inte kan
bara plocka ut och ha det helt tomt så blir det också lite mycket. Nu ska vi se här. Vad perfekt. De ska vi ha också. Och så kan vi göra så där. Med alla hattar. Va? Ja, men vi har inte så många hattar i spelet. Jo, det har vi faktiskt. så där. Åh, oh, satisfying. Det fick inte plats på en och samma rad. Kan jag slänga dem? Så. Jag får hoppas att Kenny inte ser den här videon. För hennes eget bästa. Och det är kanske flera andra här som bara, men vad gör du idiot? Men det är så här jag rensar. Det är allt eller inget. Nu ska vi se här. Just det, jag ska flytta på hattarna. De. Där kan vi sälja. Och den. Koncentrationen är på hög nivå nu. Bra, jag behöver typ klicka på allt innan jag sitter där jag ska. Så. Nej, den skulle gitas. Så. Åh, jag har varit lite så här. Inte stressad, men jag har varit lite så här. Mina hattar får inte plats i min hjälmflik. Det är lite jobbigt. Men nu får de plats. Och det är amazing. Det är så nice. Och så där. Och så ska vi dit, ja. Åh, nice. Här känner jag typ, här har jag rensat, så här har jag liksom koll, för jag har inte köpt så mycket nya klänningar faktiskt. Tror jag inte. Och det här är också liksom, här känner jag att det är mycket saker, det är mycket plotter, men det är lite så här. Det är inget jag känner att jag vill sälja, för jag tycker ändå alla de här blomkransarna är fina och de vill jag ha. Och halloweensaker är liksom halloweensaker, julsaker är julsaker. Och sen så har vi det här. Nice. Så, men då ska vi sälja de två. Eller ja, en hjälm och en hatt. Så. Och så. Och sen så, de där stövlarna vill jag ha i väskan. Och ett par korta. Så. Nu går vi. Åh, det här kommer ju ta år. Min kränsflik. Nej. Mm.
där är ju inte ens tävlingsbart. Vad gör jag i min tävlingsbara flik? Vad grönt det där var. Nej. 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 Varför har jag ens köpt det där trendset? Nej. Nej. Alltså jag har för mig det här trendset går på typ Lucia-tåg eller något sånt där. Så jag får ha kvar det. Dorit-trendsen, ja. De har jag lite svårt att sälja för att jag vet hur mycket Starcoins jag har lagt på dem. Och det känns så där faktiskt. För att nu tycker jag de inte är fina, helt ärligt. Alltså det här är fint, men jag hatar det här gamla spännet. Annars är det jättefint detaljerat och så, men jag hatar det där spännet, så nej. Hatar, alltså, om vi gör så här. Det här, bulkiga spännet. Nej. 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 Har jag två sötgrädde? Ja, det har jag. Jeet. Alltså det här är ju ny, alltså eller nya och nya, men förra Jorvik öppet hus tror jag det här kom och det är liksom så här. Det är ett jättestort och bulkigt spänne. Det är, nej. Så jag vill slänga det egentligen, men jag gör det inte. Jo, men det kan vi spara. Nej. Där kommer de där trendsen. De vill jag ändå ha lite koll på. Så. Vi gör så där. Och sen tar vi alla som... Nej, den där noskimma. Utan noskimma. Eller snokräm. Så tar vi... Den har också utan snokräm. Alla de här medeltida trendsen. Så. Och där hade vi också en som ska in där. Just det, det var där jag skulle slänga in här. Det där är mina fula trends. Den här tittar vi inte på. Jo, men det där känns bra. nu ska vi se så. Nu ska vi bara sälja lite här så att det är fritt i väskan inför sadlarna. För där tror jag har en hel del att slänga faktiskt. Tror jag. Säger jag nu och så kommer jag bara, nej.
Max Killings, vad ska vi köpa? Har jag inte det här? Nej, just det. Det är ju bara repgrimman, ja. De här är ju väldigt fina. Köper det. Det är så här lite kontraproduktivt när man köper... jag köper nya saker och så... Har jag inte det här? Åh nej, jag hade inte killings till det. Snart har jag. Nej men... Nu. Ja, vi har hållit på med det här för länge. Men att rensa sin garderob är sjukt bra för man får jättemycket killings. Så vill man snabbt så här, köpa saker men man är inte så bra killingssamlare så är jag rekommend. Alla bara, åh din idiot. Det var det där jag ville ha. Det var så gulligt. Har jag inte den? Oj, nu. nu går vi härifrån. Så ska vi... Varför kan kameran inte bara stå stilla när jag vill? Oh, så står min häst i någon. Så. Klarar inte riktigt när de står och hackar sådär. Har jag satt de här som på västerfliken? Det har jag kanske. Ja. Vill jag rensa någonting här? Jag tror inte det. Inte idag. Där ska in. Här var det ju faktiskt städat. Här. Nu. Nej. Jag vet att den här kommer från Vinterbyn, men jag kommer aldrig använda den. Jag kommer inte det. Nej. Nej. Oh, jag får väl ha kvar den där. Nej. Och den där blir... Ja. Oh. Nej. Men så då. Brun guvernörsadel. Ja, vi har ju inte fått möjlighet att ha de fina dressyrsadlarna till alla hästar än. Så Big Sky slänger vi. Spindelsadeln får vi vara kvar. Sakura. Honung. Åh, jag vill bara slänga det egentligen, men jag vet att de inte riktigt går att få tag i den där åker. Den där med... Guvernörssadeln. Här är ju de uppdaterade fina sadlarna som inte alla hästar kan ha än. Ja, det är så irriterande. Ingen såg någonting. Min startutrustning. Den får man faktiskt inte sälja. Den är gullig. Nej. Nej. Och jag har så svårt för vit utrustning.
Sådär, ja. Oj. Här har vi alla uppdaterade sadlar. De tycker jag ändå om, även fast alla inte är jättefina. Och sen så har vi de här som har lite konst... Ja. Ja, men så där kör vi. Asbra. Åh, alla festen. Ja, vi behöver sälja av lite här. Det känns som den här videon kommer bli jättelång. Men jag gör så, jag gör klart hästdelen, sen är det nog, sakfliken ska vi inte ens gå in på idag, för att då kommer jag sitta här hela dagen. Och det har inte jag lust med faktiskt. Se, Max Killings igen! Jag vill ha det trädset. Så. Jag blev lite distraherad. Så, nu ska vi se här. Och så hamnar vi i en sån där. Så. Du. Nej. Där tror jag faktiskt jag kan köpa igen. Nej. Den där kommer nog från kringresande marknaden eller från hästmarknaden. Eller något sånt där. Nej. Eller så kommer den. Nej, det är de där som kommer från hästmarknaden. Nej, de. Där tycker jag om ändå faktiskt, det kan jag säga. Nej. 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 Spirit. Och de här duritränsen. Det är typ bara en så här principsak att jag inte vill sälja dem för att jag vet hur mycket starcoins jag har lagt på dem. Skvästen-träns. Nej. Där är fint ändå. Det är lite gulligt. Där, eller ska jag hoppas nästan att vi får mer sånt här med flätade tyglar och flätat pannband, för det tycker jag är så fint. Här är ju de uppdaterade versionerna. Där är jättefint. Ja, men det är ju det man får från dridträningen. Det är så fint. Jag älskar det. Nu ska vi se här. Så. Och så ska vi lägga in den. Den. Och så gör vi så. Där. Så är det lite mer ordning. Och sen så har vi... På sal. Vad händer här? Det här känns ändå lite mer städat, säger jag nu. Men där är startutrustning. Varför har jag ens lagt dem där? Aj, aj, aj.
här vet jag att jag rensade mycket, så här är det liksom lugnt. Så. Här är... Jag vet inte ens. Högtider skulle jag säga. Alla rosetter. Svansrosetter. Här är alla mina pyjamas som jag har haft på mina hästar. Titta inte här. Så. så, men jag är faktiskt nöjd. Ska vi ta och sälja lite saker här. Så. Där. Ja! Så, men vi är färdiga. Bra jobbat om du orkade sitta med på hela videon. Nu har vi städat lite. Väskan är nice. Vi har bara lite arkeologigrejer. Och min klubbutrustning. Sen har jag alltid... de här stövlarna i, för att det är liksom mina favoritstövlar just nu. Så då är de alltid i min väska. Samma med mig har jag alltid ett lågt par skor med, för att om det kommer nya byxor eller liknande, så är det skönt att bara kunna byta om, och så ser man om det är en ridstrumpa på eller inte. Men ja. Tack så mycket för att du har tittat. Jag hoppas du får en jättebra dag, kväll eller morgon, beroende på när du tittar på det här. Vi hörs nästa gång. Ta hand om er så länge. Adjö.